Tjena allihopa, välkommen till en helt ny video. I dagens video så kör vi Dark Souls. Men det finns inget ljud, så här kommer min voiceover. Okej, men som man kan se här så springer vi mot bossen där. The Abyss Watchers. Först till man honom. Där då är han liksom så här. Crack the red eye or... Vad är det här då? Den här kommer vinna, Marcus. Ja, han har typ inget bra för. Ja, och nu vet jag verkligen död bossen verkar som här. Nej, jag är väldigt tuggen på bossen. Spring till den fram till dörren någonting så. Vänta. Va? Sebbe vill fortfarande springa ut, men jag vill döda bossen alltså. Jävlar vad jag är sugen på döda bossen, så fint alltså. Equipment, jag måste se det. Jag vill checka min equipment här. Marcus, det här. Vad är det nu? Nej, men... Dark Sword. Ja, just det, hans Dark Sword. Det är riktigt nice faktiskt. Det var... Nice, sving där. Nej, what the fuck? Just det där. Det är fan roligt. Här har vi de här typerna alltså. Och sen det här jag snackar om nu eller så ark eller någonting. Jag vet inte riktigt vilken ark jag menar, men det är förmodligen någonting som har med typ vampyrs gör kanske något. Jag vet inte vilken ark det är, men alltså jag älskar verkligen den där bossfighten, det är riktigt nice alltså. Okej. Men ja, du... Springer in där i bossfighten. Och så... så kommer grabben ner. Alltså grejen med den här bossen är att den... alltså den är ju jävligt snabb så, men om man är två players så kan man distracta honom och så... Då blir det enklare. Nej, bara kommer så där. Men sen när jag springer runt och här... här försöker jag förmodligen ta ut den där. Jag märker att det spanades en ny liksom. Det kommer tredje också, nej men... Nu, de fights emot varandra. Det är någonstans här som jag dingar honom också. Ja, här. Nice. Nej, nu. Nej, vi ska inte. Ja, typ. Ta den lilla, den är 2P. Just det. Dödar vi den. Den är rädd. Main bossen om man säger så. Hon dör. Ja, second phase. Men här säger jag säkert någonting om att liksom om en boss är så där enkelt så måste det finnas en second phase liksom. Kanske inte borde säga så. Nej, men... ja, det borde inte säga så. Det var det inte sagt. Ja. Det är väldigt coolt när bossar är på det sättet faktiskt. Hans Blade Brunner.
Jag brinner på där. Den här bossen påminner lite om Lady Maria från Bloodborne också. Han bara håller en Great Sword med en hand av. Han måste vara stark alltså. Varför går han? Förmodligen för Anticipation någonting. Ja, här ser man försöker komma bakifrån och typ dinga honom eller någonting, tror jag. Han träffar mig. Håller med distance för att inte dö. Som ser där är nästan död. Nice thing där också. Han är väldigt snabb här alltså. Men som du ser inte så himla svår egentligen. Det är riktigt nice boss design alltså. Help. Nej. Ja, här dog jag. Och Sebbe dör ju också då. Så. Och här är någon jävla grinding. Experience som påbörjas. Man kan döda playen från man såhär en såhär swordgrass eller vad det är. Kan man såhär increase sin... Swordgrass, just det, det är den där skölden. Eller fan då. Eller inte, nej inte vad. Jag vet inte. Men... eller inte sagt. Här har vi fight mot massa typer. Menar du grass crest? Rest. Ja, jag har den liksom. Jo, men det är väl den skölden. Men ja. Det, alltså, det är inte Watch Dogs of Feral, alltså det är... Usch. Ja. Usch för dem, indeed. Det enda som du borde lita på när du kommer är så här, Watch Dogs of Feral gubbar. Andra som en slurp. Så kommer jag hit. Visst, jag letar ju efter sån här Estus Flask någonting. Jag kommer upp till 10 efter videon var slut eller någonting. Ja, här är väl till avslutning. Ja, just det här fightet mot de här för att komma fram till elden, för det är typ där någonstans det finns en Esther Spectre. Så att, ja. Men, det är basically här jag stänger videon också. Så, ja. Nej, men det är väl det för den här videon liksom. Hej då.